Sådär, hur mycket är då huset värt efter X år? Och då ska vi skriva en formel för det här. Vi måste plocka fram förändringsfaktorn. Det gjorde vi i förra uppgiften, så har vi redan gjort det. Så behöver man ju inte ange den igen. Men här så skriver jag det 100% plus 4,0% är lika med 104,0% lika med 1,040. Som förändringsfaktor. Och så tar jag 2 miljoner 200 000 multiplicerat med förändringsfaktor upphöjt till antalet år som är x. Så där svar värdet efter X år är 2 miljoner 200 000. Multiplicerat med 1,040 upphöjt till X.